då har jag just klubbat av regionens två dagars sammanträde. Och där hela den första dagen ägnades åt budgeten och verksamhetsplan. Det vill säga att vi har bestämt hur mycket pengar vi tar ut, hur mycket pengar vi anslår till olika områden. Och där då partierna har framfört sina åsikter om hur de tycker att pengarna ska användas inom respektive område. Och där så har då Dalasamverkans förslag gått igenom och är nu då vårt beslut. Sen har vi haft andra intressanta debatter och beslut, och ett beslut som nog välkomnas mycket bland de berörda, det är att vi nu har tagit en hjälpmedelsstrategi, kan vi säga, där vi har infört ett högkostnadsskydd för hjälpmedel. Det finns ju många som har många olika hjälpmedel både från regionen och från sin respektive kommun, och där vi nu kommer att samordna våra verksamheter så att den som får de här hjälpmedlen inte kommer att belastas lika hårt som förut, utan vi har infört ett högkostnadsskydd och man betalar bara 250 kronor per hjälpmedel. Så det kommer att bli en stor hjälp för de berörda, tror vi. Och sen kan vi också säga att den längsta debatten kanske idag kommer att handla om laddinfrastruktur, det vill säga var ska det finnas möjligheter att ladda elektriska fordon någonstans i länet. Och det föranledde en lång debatt, men som slutade då med att Dalasamverkans förslag vann. Vilket väldigt enkelt uttryckt innebär att vi ska sätta upp två ladduttag på varje fastighet som regionen har. För att i första hand tillgodose behovet av laddning för våra egna fordon. Men att vi också är öppna för att samverka med andra för att se till att vi får en bra laddinfrastruktur i länet.